Goddag igen! Dags att snacka vidare och eh, vi har ju pratat jättemycket om UX idag och eh, hur man ska tänka vad det gäller UX och varför vi använder oss av UX. och Vi fortsätter på det spåret och eh, nu har vi kommit fram till att prata lite grann specifikt om hur bilder och Wordpress funkar ihop så det tänkte jag vi skulle ta och snacka lite grann om. I Wordpress så kan vi ha ett bildgalleri såklart. Och eh, i bildgalleriet så vill vi ha thumbnails. En sak som jag kan vara bra att veta att eh, när man normalt sett om du om du inte använder Wordpress, så är det att du bara gör webbsida som vanligt och laddar upp en bild som du har tagit med mobilen eller med en kamera. Så blir ju den bilden alltså, jättestor, jättestor. Du vill kanske ha den som en Liten thumbnail så här, men bilden innehåller, vad ska man säga, den, är, den har kvalitet nog att kunna göra plansch av den. Och när du laddar upp en bild på Wordpress så kommer Wordpress automatiskt att skala om din bild och eh, Laddar du upp en bild så kommer Wordpress att spara flera stycken varianter av bilden. Vi tar och kikar lite grann på hur det kan tänkas se ut. Det gör du nämligen här under Settings och media. Här finns det då standardalternativ för hur bilder ska skalas om. Du skapar här en Thumbnail size eller det här är skapat redan. Du bara, det här är default värdena. Det finns värden som heter Thumbnail size. Medium size och Large size. Och när du laddar upp en bild så kommer det automatiskt att skapas, låt oss säga att du tar en bild med mobilen eller med en kamera och laddar upp den. Det blir en stor bild så att säga. Wordpress kommer automatiskt att göra versioner av din bild. En bild som är så stor som thumbnail-sizen säger. En bild som är så stor som medium-sizen säger en version som är så stor som large-sizen säger. Och dessutom kommer själva originalbilden att laddas upp. Så, säg att du tar ett kort med mobilen och så blir det en bild som är kanske 3500 pixlar bred. Den här bilden laddar upp till Wordpress. Wordpress kommer att ta den här bilden, skala om den till max 1024. Sorry vad jag hostar. Den kommer att skala om den till 1024 pixlar bred. Den kommer att spara den filen. Den kommer att skala om bilden till 300 pixlar bred. Spara den bilden. Och den kommer att skala om den till 150 pixlar bred. Och spara ner den bilden. Så, du laddar upp en bild. Men i själva verket så är det fyra bilder som skapas så att säga. och Det här är jättebra. Wordpress känner av när du behöver ha en bild som är till exempel bara en, <laughs> en thumbnail-bild och inte behöver vara mer än 150 pixlar bred. Då kommer den att plocka den bilden. Om du istället klicka på den bilden, den thumbnailen och vill ha upp en stor bild. Då kommer den att välja antingen originalet eller den här större upplösningen av bilden. Så bildhanteringen i Wordpress sker automatiskt på ett väldigt, väldigt bra sätt. Den kommer automatiskt att skapa bättre versioner eller rättare sagt versioner som är lämpligare att använda sig av i vissa synpunkter. så eh, kan vi göra så här så att ni ser den här texten också. Det gäller alltså naturligtvis efter det att ni har fyllt i det där. Så Ändrar ni storlekarna där så kommer den inte att spara om massa alltså gamla bilder som ni har laddat upp. Utan det är från och med den tiden som ni har satt nya värden där helt olika Det är från och med då som den kommer att göra de här nya. Så ha lite koll på standardalternativen funkar för det mesta. Men håll lite öga på vad det är för storlekar när jag satt på median här. för eh, Wordpress är jätteduktig på att välja rätt version och skicka ut den bilden helt sonika som, som är lämpligast för tillfället. På det sättet så sparar ni väldigt mycket värdefulla laddtidssekunder. Det kan vara bra att veta. Sådär, om vi nu ska prata lite grann övrigt om, om Wordpress. Och Det här gäller ju naturligtvis inte kursen eftersom det, svaret funkar inte riktigt för den här kursen. I alla fall. Frågan är, vilket är det lättaste sättet att få din webbsida att se bra ut? Mm. Grubbla på den lite grann. Vad tänker ni? Vilka banor är ni inne i? Ni är ni inne i det här eh, välja ett coolt tema? Eller köpa ett tema? Det finns ett enklare svar faktiskt på den frågan. För att få att se bra ut. Låt någon annan göra det. Du måste inte göra allting själv. Okej, nu är vi på en kurs. Så på en kurs så behöver du såklart göra saker och ting själv eftersom det är det vi examinerar på naturligtvis. Men i arbetslivet finns ingen anledning till att du ska sitta och behöva göra allting själv. I arbetslivet är det oftast ett resultat som du vill ha ut. Och Ju billigare det blir för dig och kunden desto bättre är det helt enkelt. Så det jag vill uppmana er till är att inte uppfinna hjulet så många gånger som, som det faktiskt... Ja, det behövs inte uppfinnas stup i kvarten. Låt oss säga att du vill ha en plugin som visar upp en bit text. Visst du kan sätta dig och skriva det i pluginet. Men det finns redan sådana plugin. Du behöver inte göra sådana saker som redan finns. Du måste inte uppfinna hjulet gång på gång. Man kan dessutom ta hjälp utifrån. Det finns ingen anledning till att du ska behöva layout allting själv. Lägg ut saker och ting. Det finns grafiska formgivare som inte kan någonting här i livet bättre än att formge grafiska saker. Behöver du foton? Anlita en fotograf. En fotograf kan det där med att fota. Så en fotograf gör det antagligen bättre än den som inte kan fota kan göra. ux designen Det finns några enkla knep som gör att UXen på en sida kan gå från okej okay till skitbra. Sådana saker vet en UX-designer. Kanske är det du som läser just den här kursen som kommer att bli en av de här grafiska formgivarna. Varför inte låta dig som inte har tänkt att bli grafisk formgivare och liksom ge lite jobb till den som har erfarenhet av det där. Det finns ingen anledning till att du ska behöva uppfinna samma hjul återigen. Så använd den kunskapen som finns helt enkelt. Det kan vara ett effektivt sätt att komma fram till ett bra slutmål. Att anlita helt enkelt folk som är duktiga på det. Säg att du har köpt ett eh, tema, ett eh, jättefint Wordpress-tema och det här temat kostar dig eh, 500 kronor. Om du har köpt det här temat så kan du vara värt att tänka på att för de här 500 kronorna så fick du ett jättebra premiumtema, ett tema som funkar jättebra i den här situationen. Lägger du till några kronor så kan du antagligen köpa sliders som funkar jättebra, ikoner Anlita en fotograf kanske eller köp bilder som finns på ansplash eller något annat ställe där du kan köpa bilder. Du kan säkerligen hitta bilder som funkar jättebra för din situation. Vad du än behöver egentligen så kan du köpa det. Och Vidare då. Låt oss säga att du vill ha en responsiv jquery slider. Kanske måste du inte sitta och skriva en sån här responsiv jquery-slider. Om du vill ha en bakgrundsbild, den kanske kostar 20 spänn, den här bakgrundsbilden. Och varför inte köpa den bakgrundsbilden för 20 spänn om det är någonting som ger din site helt enkelt det där lyftet som den kanske kan tänkas behöva. Du är kanske involverad i ett företag. Din expertis ligger kanske inte i att fota saker och ting. Din expertis kanske ligger i att känna till hur företaget ser ut. Lägg din tid på att skriva bra texter istället. Lägg din tid på att göra bra copy istället för att ta bilder. Om det är nu copy som du kan så att säga. Låt folk som kan andra saker göra sin grej så att du kan göra den grejen du är bra på. Man måste som ni vet inte nödvändigtvis skriva sitt egna tema från grunden och man behöver heller inte faktiskt göra Child-teman och så vidare. Det finns massvis med platser på nätet där du kan köpa teman. Låt oss säga att du har en bild i huvudet av precis hur du vill att ditt tema ska se ut. Och Du hittar inget sånt tema på wordpress.org. Varför inte lägga några kronor på att köpa tema som gör det du vill? Många utav de här köpeteman innehåller dessutom saker som gör att du får utökad funktionalitet. Du kan göra saker på de här sidorna som man kanske inte kan i gratisversionen. Så var inte rädda för att köpa teman. Det finns många tillfällen när ett tema som kanske kostar 300 kronor sparar dig 20 000 kronor i lön för att göra precis samma sak som det här temat. Så var inte rädda helt enkelt för att köpa teman. Det är det jag vill ha sagt helt enkelt. På samma sätt som du kan köpa teman så kan du naturligtvis köpa även plugins. Och eh, ett av alla ställen som du kan köpa plugins på, det finns massvis såklart. Ett exempel bara är VP-plugin. På den här sidan så finns det då massvis med väldigt bra plugins som du kan köpa till din sida. Så är det någon form av funktionalitet som du skulle vilja ha och du har då två alternativ. Antingen kan du spendera en månad och för arbetsgivaren en månadslön med att skriva det här temat. Eller så kan du kanske för en hundring köpa ett tema som gör precis det du vill ha. Så var inte rädda för att köpa saker och ting som har med Wordpress att göra. Inte under skoltid såklart, men när ni har gått ur skolan, för det kommer ni faktiskt att göra en vacker dag. Ni när ni har gått ur skolan och ska verkligen göra det här på ett företag, var inte rädda för att köpa saker. FotoDune är ett av många ställen som erbjuder bilder. Och på Photodune exempelvis så kan du köpa bilder och det finns massvis med bra bilder som du helt enkelt kan köpa där. Folk som är fotografer, folk som är duktiga på att fota saker och ting kan då sälja sina bilder på en sån här plats. Och du som är intresserad av att ha bilder kan då köpa bilder på en sån här plats. Ännu mera exempel, 1 ytterligare bra ställen där du kan köpa sådana här saker. Så var inte rädda att köpa helt enkelt. Det är det jag vill ha sagt. Comfyte exempelvis. Det är ett ställe du kan söka bilder på. Flickr är ett annat ställe som jag personligen faktiskt använder ganska ofta. På Flickr exempelvis där kan du söka bilder med till exempel Creative Commons-licens. Så att du får lov att använda den här bilden på den webbsidan du vill ha den. Så var inte rädda för att leta efter bilder på andra ställen. På samma sätt som du inte nödvändigtvis måste göra, <clears throat> vad ska man säga? på samma sätt som du inte behöver göra all bildredigering själv så kan du köpa det som är redigerat. På samma sätt som du inte behöver skriva dina egna plugin så kan du faktiskt köpa plugin som funkar bra så att säga. Behöver du en trädgårdsbild som passar till det här inlägget? Testa och köp den här. Ge cred när du använder såklart Creative Commons saker. Men du kan även köpa bilder som är vad credfria. Så var inte rädda för helt enkelt att köpa saker och ting. Under skoltiden såklart, då ska ni vara rädda för det. Men efter skoltiden, då kan ni absolut göra det. Vad det gäller contenten på din sida, för det är ju trots allt contenten som man är ute efter. Så vad det gäller contenten så finns det en del saker som kan vara värda att tänka på. Eh, till varje content, om vi nu tar contenten i form av låt oss säga ett inlägg om någonting, en produktinformation eller blogginlägg eller vad det nu kan vara. Metadata runt informationen är jätteviktig och metadata är ju som bekant data om data. Data som beskriver datan. Du har en post till exempel med bloggpost om vad du gjorde i helgen så metadatan skulle vara tidsstämpel, vem som har skrivit det och så vidare och så vidare. Det är ju metadata om datan. Hur många tecken långt är inlägget eller sådär. Metadata är jättebra att ha och metadata är jättebra att visa upp. Eh, när du skriver saker och ting varje gång du har text involverad, tänk på läsbarheten. Du vill ha bra kontrast på saker och ting. Det ska vara lätt att läsa. Eh, sliden ni har framför er exempelvis det är svart bakgrund och vit text. Jag skulle kunna ha eh, mörkgrå text på en eh, ljusgrå bakgrund eller eh, en fotbollsplan med små röda bokstäver dock hade läsbarheten dykt en aning eller två. Så av den anledningen så har jag i det här fallet slides med hög kontrast. Svart bakgrund, det är lite vilsammare och vit text, bra kontrast mot det svarta. Kontaktinfo, också en jätteviktig grej. Vi kommer att prata lite mer om just kontaktinfo senare. Och sen bara ett litet ord om täcket snittet eller fonten som du använder. Om du har en text som du vill presentera. Tänk på att själva typsnittet du använder för texten i sig också berättar saker och ting. Du kan inte ha en jättedyster text skrivet med ett fantastiskt lustigt typsnitt. På samma sätt så kan du inte skriva något fantastiskt lustigt med ett urbota tråkigt teckensnitt. Så tänk på att låta teckensnittet matcha informationen som du vill skriva. Du ska du naturligtvis inte ha massvis med olika teckensnitt på din sida men du kan nog troligen i alla fall komma fram till vad det är för ungefärlig typ av information som du vill presentera. Låt teckensnittet eller fonten låt den representera det. Det finns om man är osäker om du ibland skriver väldigt glada saker och ibland väldigt ledsamma saker. Så finns det naturligtvis många typsnitt som är mer generella. Typsnittet som jag har här till exempel funkar att berätta både goda och dåliga nyheter med därför att det är ett neutralt typsnitt. Metadata. Vi har pratat lite grann om metadata tidigare och till metadata så hör ju till exempel saker och ting som när skrevs saker och ting och eh, om vi tar den här bloggposten som vi har framför oss här så har vi på den här sidan dessutom längst ner på sidan så står det Continue Reading och en punkt. I Wordpress-loopen så kan vi ju skriva ut the content och eh, the content ser till att skriva ut hela bloggposten med allt vad det nu kan tänkas innebära. Istället för att skriva ut the content så kan vi skriva ut någonting som heter the excerpt. The excerpt kan vi säga hur många ord den ska välja ifrån en bloggpost. Den kommer då att välja de första orden i bloggposten. Låt oss säga att vi säger the excerpt och ger den in datan 100 exempelvis, då kommer den då och bara visa ut de hundra första orden i din post. Så The excerpt är jättebra att använda sig av och en vanlig sak man använder excerpt till är just till sökresultat. Om ni exempelvis googlar på någonting så kommer du massa träffar och under varje träff så kommer det kommer en länk och det kommer dessutom lite inledande text om länken eller vad det är för ställe eller de första stycken helt enkelt på det du sökte efter kommer att presenteras exempelvis i Google. Men det här med excerpt det är inte bara för sökresultat. Du kan definitivt ha en webbsida och på webbsidan så kanske du vill visa upp dina 20 senaste blogginlägg. Men kanske inte hela webbinlägget därför att då blir sidan väldigt lång. Så i sådana fall så kan du definitivt använda dig av excerpt för att skriva ut delar av sidan. Metadata är helt enkelt en väldigt viktig sak att använda sig av på en sida. Metadatan är den som helt enkelt hjälper till att berätta någonting. Om vi tar det här exemplet så är det en bild som är postad på ett socialt media. Och det som man har plockat ut här som standard är Bilden som hör till inlägget. Titeln som hör till inlägget. Och en del av ingressen som hör till inlägget. Vi har här lite metadata exempelvis vem som har skrivit den och så vidare. Så i det här fallet så är excerpten ett, ett exempel på tillfällen när vi nödvändigtvis inte måste använda excerpten just för sökresultat. Så The excerpt är en jättebra grej att lägga lite tid på helt enkelt när du gör en Wordpress-driven sida tycker jag. Så lite grann om metadata då, för vad det gäller metadata och bloggposter eller produktinformation eller vad det nu kan röra sig om. Så metadata är definitivt någonting som är värt att fundera på. att Lägga ett litet, Liten litet tankevarv till på. Så jag tänkte dra igenom några saker som är bra att ha som metadata när du ändå presenterar informationsklumpen. Vi börjar med. Relevanta bilder till posten. Så till varje post som du har i Wordpress finns det möjligheten att ha en så kallad Featured image. En Featured image är den bild som hör till textklumpen som du sedan kan skriva i Wordpress. Att ha en Featured image som relaterar till vad texten handlar om är jätteviktigt. Inte minst när du ska dela den här texten i sociala medier. För i sociala medier så kommer definitivt bilden att vara en, en framträdande grej i den här posten som du delar. Så, featured image är en jättebra grej att ha på sina bloggposter. Nästa grej. Tänk på att ha en bra excerpt. Excerpten är inledningen till ett inlägg. Det är mer eller mindre ingressen som du skriver. Och att ha en bra ingress är jätteviktigt. Det kommer att göra att resten av inlägget blir mer förståeligt helt enkelt. Så excerpten är jätteviktig att ha med. Så tänk på att lägga tid på att sammanfatta din artikel tidigt i själva artikeln. För på det sättet så kommer excerpten att på ett lockande sätt göra att du kan låta användaren läsa resten av det här. Sådär, det var lite grann att eh, tänka på vad det gäller bilder och bildhantering och Wordpress. Och, eh, när ni sedan ska sätta igång och göra bloggposter på riktigt så att säga så tänk på det här med Featured image. Featured image är ett jättekraftfullt sätt att få liv åt dina bloggposter så när du ändå lägger tid på att göra en bloggpost lägg även tid på att fixa till en bild som hör till bloggposten. Bilderna som du väljer måste inte ligga just alltid med själva posten som inhamrade i posten. Välj ut någon talande bild och använd den här bilden som just en featured image. <hör> så, nu har du fått ännu mera kött på benen vad det gäller Wordpress och UX-design. Vi fortsätter om en liten stund. Tack så länge.